Sina vyer lite. Idag är det stor loppis i Partille. Och det är nog faktiskt, det är Allum, det är nog faktiskt en riktigt smart grej för att just för näringsverksamheten i Allum också med loppisen, och det är väldigt mycket folk. Jag har själv inte riktigt sett tjusningen alltid i en loppis, men folk ska ju äta och man ska givetvis bedriva tiden, och sen går man säkert och kollar lite andra butiker också, så det kanske inte är så himla dumt att hitta på ett evenemang med en loppis eller något liknande och sådär för att öka försäljningen egentligen i traditionella handeln också. Vad tror ni om loppisar i allmänhet på köpcenter?